the happy smiles and the wishes. And I want it all, from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be all right. Det är så kul att ni kommer bara se mig med morgonrocken. Varför äger jag ens kläder? Det är frågan. Och varför ser jag ut som jag gör? Barnen har nu faktiskt somnat. Och de klockan är typ bara 12:20, men de somnade för typ en timme sen. Eller var frans för en kvart sen kanske, men de var väldigt trötta idag. Så jag ska faktiskt redigera lite nu, när jag ändå har lite tid över, så att jag får någonting gjort. Jag beslutat att de är hemma hela veckan. Så förhoppningsvis så blir vi av, liksom, så att vi minskar risken för... Nu slog du mig. Hör ni mig bättre nu? För det var någon som skrev att ni inte hör mig i mina bloggar. Men jag har en sån här vindpuff på. Det kanske blir bättre nu att ha den. Men ja, jag ska redigera i alla fall för att vi har hemma barnen för att minska risken för maginfluensa den här veckan. Håller vi tummar och tår att nästa vecka att de kan gå. Att de inte blir sjuka direkt. För nästa vecka har jag 3 stycken deadlines och jag kan inte göra de deadlinesen nu. Jag saknar vissa grejer, produkter och information. Så att nästa vecka kommer jag ha lite att göra nämligen. Jag tänkte så här att nu kanske varje vloggmas... Ja, jag har ju glömt att berätta det. Igår fick jag reda på att jag har vunnit en tävling på Instagram. Och det innebär att jag vann ett julstäd. Så kom hit en städfirma och städa här den 23. Nej men alltså hur gött. Jag och Andreas har ju länge velat att vi kanske ska börja ha så här städ. Att de kommer typ varannan vecka, var tredje vecka. Men det är ju ekonomin som sätter stopp för det. Så jag har ju önskat mig det födelsedagspresent. Men alla tycker att det är skittråkigt att ge. Jag har varit så nära till mina föräldrar och så. Men så har jag även önskat det julklapp nu. Och folk bara skrattar åt mig och bara, men vi vill inte ge dig ett jul eller ett städ. Jag bara, men... En liten summa då, så jag kan åtminstone ha ett stort städ. För liksom jag har önskat att de bara totalt röjer allt och svabbar och dammar av. Men så vann jag. Nej men alltså det är ju helt galet. Så jag tänkte, jag ska bara skriva så här. Att jag kanske ska liksom städa ett rum per dag. Och nu menar jag inte städa, för de ska ju städa. Alltså jag ska de göra, självklart städa ju också. Men det är ju svårt för dem att städa när det är grejer på golv och sådana saker. Och då tänker jag att man rensar, städar. Ett rum per dag eller något rum i veckan. Så att man blir av med, för jag påsar överallt med diverse kläder. Jag har putsat ut, jag vet inte hur jag har gjort det. Men här inne är ju tanken. Min tanke är att på något sätt så ska jag försöka slå ihop det här. Och kanske förflytta dit. Och bli av med denna. Min tanke var att jag kanske hinner det idag. Men nu som sagt så insåg jag att det är nog bättre att jag sitter och redigerar istället. Det är inte jättekul för er. Men så kanske jag gör det ikväll. För Andreas sa att nu på kvällarna. När barnen väl somnar, dock somnar de ju sent, det är ju det. Så kanske vi sitter och pillar på telefonen i en timme. Fast det är återhämtning för oss. Jag hittar ju massa vägar här. Men då borde man kanske göra någonting. Alltså, det spelar ingen roll om man tar upp 3 saker från ett rum, då har ändå gjort någonting. Vi får se hur det går ikväll. Nu ska jag i alla fall redigera. Jag måste sluta på mig morgonrock. Alltså jag har en fleecetröja, morgonrock, en tröja. Men jag har så mycket på kläder. Jag ska visa i alla fall vad jag har fått hem. Jag har fått hem smycken från Sparv. Min kompis hade på sig på öronhängen från Sparv på våra dop. Eller Viljas dop. Och sen skrev Charlotta till mig och jag blev... Alltså för jag blev förälskad i de här öronhängarna. Alltså de är så fina. Jag kan länka till dem här nere. Titta här. Så då ska de liksom hänga... Jag visar dem på sen. Så gör vi. De här. Hallå? Jag måste på dem direkt. Jag måste ta min morgonrock också. Jag kan inte se ut så här när jag provar nya fina smycken. Kolla vilken fin förpackning de kommer. Inget samarbete whatsoever, men ett par örhängen som jag är total förälskad i. Alltså jag hoppas ni ser dem liksom. Jag tycker de är så fina. Ser ni? Hallå, ser ni? Jag ska prova den andra jämte här och se om det går. Kanske inte tillsammans. Men där har ni liksom ena och den andra. Nej men de är så fina. De är så fina, den här tycker jag är liksom... Åh, nej jag blev så kär i de här. Och jag länkar till dem här under, båda två. Jag känner inte, de är inte värda, jag får på mina öron idag i alla fall när jag ser ut som jag. Jag får också fråga vad mina ringar är ifrån.
är från mormor. Det här är någonting från Serbien. Och den här från Shein, den i mitten där. Med, oj, hallå. Med den diamanten liksom. Så att två guld och en absolut inte guld i mitten. Men jag tror att jag ska byta ut sen. Jag sover ju alltid mina. De här såna här. Som då från Sparv nu. Då är det en liten sån. Då sover jag inte med. Men det är lätt att jag ska sätta den där. Vad händer med fokus? Hallå? Och när vi pratar produkter. Här har jag min Powerman t-shirt. Och mina rosa långkalsonger. Jag är expert på marknadsföra känner jag. Wow! Men jag tänkte jag skulle tipsa. Det är min egna merch. Det här blir reklam för min egna merch. Det finns ju denna och den beige hoodien som det står Powerman på också. Bland annat så finns det lite andra motiv och så. Jag tänker att det är en suverän julklapp. Eller många har faktiskt köpt det till blivande mammor. Eller typ på baby showers och så vidare. Det blir ju oftast blivande mammor men ni fattar. Så att recommend om ni vill ha en julklapp till en moder. Och innan den 15 december måste det beställas för att det ska kunna hinna fram till jul. Yes, jag länkar också min merch här nere. Jag åkte till Andreas jobb och hänger lite. Leka av lite. Oj ja. Den ska vara bland pennorna. Oj. Hemma, lyssna på detta ljudet. Det här, denna spisen är från Ikea, den har alltid låtit så. Och den låter så varenda gång man har två plattor som är på högsta. Och min fråga, är någon på Ikea som jobbar som kan berätta för mig att det ska vara så här? Så jag har ju aldrig liksom orkat bry mig. Och jag vet att, ja, jag tror för mig att en annan som jag känner har samma. Hon har sagt att det också låter för henne ibland dock. Men för mig låter det alltid när jag har två plattor på högsta värme. Jag vet sövt frans nu och det är så jävla kallt när man kommer ut helt in i så sjukt. Känner du? Oh shit, vad kallt. Känner du kallt? Nu ska jag äta tuck. Nu har ändå påbörjat köket som ett extremt kaos. Det här ska ner i källaren och lite sådana grejer. Putsas ut. Klockan är nu 20:09. Det här ska sorteras. Det är kartong. Det här är massa burkar som ska ut i panten. Disk som på tork. Ja. Så har jag ändå gjort något idag. Så som är också. För huset. Men det här är liksom en vardagsgrej man egentligen bör göra varje dag. Och egentligen borde jag typ varit i mitt rum idag. Men nu känner väl både Andreas att vi är trötta. Jag har varit ute och varit på Runes bil, Andreas jobb, med barnen. Och så ses vi på måndag förhoppningsvis om allting går som det ska. Hoppas vi att det inte blir att vi ska ta hem några barn för att det är magsjuka. Jag hoppas inte de blir sjuka utan att vi kan ta en dag i veckan när jag ska göra lite grejer. Så att jag har lite saker att göra. Vi ses nästa vecka. Hejdå.